11 ekipage bakom startbilen svingar lopp 8 nu med 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet invändigt ett Lady Coron. Där i andra fyra Nathalie André. Längre ut i banan 7 en Joy Rib. Men det är ett Lady Coron som tar hand om täten. Fyra Nathalie André finns i rygg på ledaren. Vi har där i andra 7 en Joy Rib. 6 Charlie Bear. Det är några längders ledning ur den första svängen för ett Lady Coron. Där bakom 4 Nathalie Henry, 5 New Grey Chic. Just nu som första häst i andra spår, 6 Charlie Bear. Har i sin rygg 8 Hubbub. Ledande 1 Lady Coron. Hon har travat 500 meter på en 14,4. Har nu 6 Charlie Bear på utsidan. Där som två i andra spår, nummer 8 Hubbub. Tredje ytter för 10 Settin Doll SJR, invändigt som 4, 7 Enjoy Rib. Två Grain de Café som 4 i andra spår, 50 ytter, 9 Mick Brogård. Invändigt som 5, 12 Perfect Jean. Avslutade hela gör 11 Kebs Fighter. Ledande 1 Lady Coron upp till 1000 meters passeringen. Vi har travat 1000 meter på en 16,8. Där utvändigt finns 6 Charlie Bear, 8 Hubbub, invändigt 4 Nathalie Henry, 5 New Grey Chic. Då är 2 Grain de Café på gång i spåren, en bit ner även 11 Kebs Fighter. Välsamlat fält, har nu 900 meter till målet. Lady Coron före 4 Nathalie Henry, 6 Charlie Bear. En bit ner i tredje ser vi 2 Grain de Café, 11 Kebs Fighter. Det är som 2 i andra spår, 8 Hubbub. När vi nu återfinns på bortre långsidan med ett Lady Coron i täten, längden till utvändige 6 Charlie Bear. Fortsatt i spåren 2 Grain de Café som i sin rygg har 11 Kebs Fighter. 4 Nathalie Henry finns i rygg på ledaren med som 3 i tredje spåren, nu även en 9 Mick Brogård. Väl samlat fält med dryga 400 meter till mål. Ett Lady Coron har nu 2 Grain de Café på utsidan. Fortsatt i tredje 11 Kebs Fighter. Däremellan 5 New Grey Chic. Långt ner i vida spår även 12 Perfect Jean. Men invändigt vid upploppets början 1 Lady Coron. Där utvändigt 2 Grain de Café. Längre ut i banan 11 Kebs Fighter. Men det fortsatt 1 Lady Coron med en knapp längd till utvändige 2 Grain de Café. Galopp 11 Kebs Fighter. 1 Lady Coron. 2 Grain de Café. Närmar sig sista biten. 2 Grain de Café.